till den andra delen av den här lilla filmserien där vi berättar om tidskriften Samefolket under 100 år och om produktionen av vår bok om en 100-årig samisk tidningshistoria, men också den samiska motståndsrörelsen kan man ju faktiskt säga. Och det är det den här delen framförallt kommer att handla om. Victoria, du skrev ju väldigt mycket av den historiska sammanfattningen. Mm. Och du tittade ganska mycket på den här gruppen av kämpar som fanns där samefolket tog sin början. Mm. Man kan säga att det här var ju inte en grupp människor som fick lust att ge ut en tidning. Utan det här var ju människor som märkte i sitt vardagsliv att deras liv blev inskränkt. Och det hade mycket att göra med rennäringslagstiftning som man kände var ett omyndigförklarande. Och man behövde hitta en sätt att kommunicera dels mellan de samiska grupperna men också till omvärlden, till samhället. Och det var då slutet på 1800-talet och precis i början på 1900-talet så ger sig ett gäng yngre samer helt enkelt av till Stockholm. Lite förenklat då, och i den här gruppen samiska ungdomar så finns Elsa Laula, Torkel Tomasson och en del andra som man kan känna igen ur den samiska historien. De får kontakt med Karl Lindhagen och hans syster Anna. Och Lindhagen är då borgmästare i Stockholm och de finner sympati för de här samiska ungdomarna och hjälper dem. Elsa Laula blir först med att komma ut med en liten kampskrift som heter Inför liv eller död, som har liksom blivit en väldigt symbolisk liten handbok kan man väl säga i starten på det samiska kampen. Och allt det här sker, som jag sa, i Stockholm, och man kan också se tydliga likheter, för ganska snart så bildas ett förbund, Lappanäs centralförbund. Väldigt lik varandra, de här orden sätter lätt och slintar med tungan. Men man ger ut en tidning som heter Lappanäs egen tidning. Och den kommer ut i 5 nummer, det är ungefär 20 sidor under ett års tid. Ambitionen var att det skulle bli en månadstidning. Men man orkar inte, man har inte pengar, man har ingen organisation. Så att hela det här slumrar in fram till 1917 ungefär. Då det kommer ett nytt, i princip identiskt andetag, och det är början på tidningens historia. Ja, precis. Och då bestämmer sig Torkel Tomasson helt enkelt för att nu ska det behövs en samisk tidning. Och han kör det här trots en del skepsis runt om i den samiska världen och i den här gruppen han har runt omkring sig, så kör han igång helt enkelt. Det var inte så konstigt egentligen att det fanns en skepsis, för det här med tidning, organisationsbyggandet, det var ju mycket att kliva in i samhällets roll, samma samhället som faktiskt förtryckte en, att använda föreningsrörelsen och så vidare för att vinna sin egen röst och talan. Man ska också komma ihåg att de här i mellantiden mellan den första utgivningen och den andra så får de här unga förkämparna väldigt illa. De var ju till och med hånade av sitt eget folk. De var ifrågasatta av riksmedia. Så att de drog sig helt enkelt tillbaka. Slickade såren. Bildade familj. Och så vidare. Mm. Innan då det kommer nya provokationer som de såg det. Så att de tvingas till att agera igen. Alltså det märks väldigt tydligt att tidningen är viktig. Det är lite driv. Det är någonting som man verkligen behöver. Och man kämpar ju utan pengar. Och det gör man ju egentligen från tidigt 1900-tal. Man försöker söka lotteripengar, olika stöd. För oftast så får man ingenting. Men man belånar sig och man löser på olika sätt. Ända in på 70-talet egentligen. Väldigt länge så är det egna insatser som räknas. Och de här redaktörerna sitter väldigt länge. Men i princip så dör man med pennan i handen. Allihop sitter länge. Ja.
Gustav Park och hans efterföljare Israel Rong, de är både ordförande för SSR och redaktörer på tidningen Samefolket. Så där är det så tydligt att tidningen är en del av den samiska rättskampen. Mm. Även rent organisatoriskt, ja, så är den det. En av de saker som de egentligen först av allt nämner, att man behöver ett centralförbund, ett förbund för alla samer, där är tidningen en del av en helhet. 1971 så frikopplas ju, då bildas stiftelsen Samefolket och tidningen frikopplas i större grad från riksorganisationen Sami Etnam och SSR. Men ändå, fast tidningen då blir oberoende, så fortsätter den ju att vara en del av den samiska motståndsrörelsen. Det tycker jag ändå är tydligt, att trots att journalistiken har förändrats så mycket, att kopplingen till organisationerna har förändrats. Idag skulle väl ingen drömma om att SSRs ordförande samtidigt skulle vara chefredaktör för Samefolket. Nej. Eller tvärtom. Nej, verkligen inte. Men trots det så har ju Samefolket behållit sin position som en del av den samiska motståndsrörelsen under 100 år. Mm. Den fyller samma funktion när det gäller att opinionsbilda, när det gäller att fokusera på de samiska frågorna och att föra fram en kritik mot regering och statsmakt som inte syns någon annanstans. Nej. Så det tycker jag, den är intakt, den rollen, trots att så mycket har förändrats i rambygget, i ramverket. Mm. Det här att man kommunicerar både inåt det samiska samhället, med det här vi pratade förut om i förra avsnittet, om att man söker brevvänner, man annonserar efter renägare. Mm. Det är en kommunikation inåt och man beskriver sina egna angelägenheter för de som begriper dem, så att säga. Men också en kommunikation utåt, där man kritiserar det övriga samhället och man vill att de ska lära sig någonting och förstå och plocka upp det här så att det blir en förändring till det bättre för det samiska folket. Den dubbla liksom kommunikationen, både inåt och utåt, den har funnits med under 100 år. Mm. Och den ger tidningen Samefolket en dubbel identitet på något sätt. Mm. Men samtidigt kan ju jag som sitter som tidningsmakare idag också se att det ger en viss frihet att ha den spännvidden. Mm. En viss frihet i innehållet. Som kan vara ganska rolig då på ett sätt. Samtidigt som det är svårt att få med allting som man vill ha med. Men det tycker jag är intressant med att den kommunicerar åt två håll. Mm. Så. Vad tänkte du om vems röst man har hört i tidningen från förr till nu? Det var ju sydsamer framförallt som begav sig till Stockholm från första början. Precis. Och vi har också sett att man haft svårt att nå samer i Finland. Mm. Man har till och med provat ge ut nummer på finska för att knyta an till de samerna. Mm. Vi har ju faktiskt gått igenom i stort sett alla tidningar från första början. Ja, men båda har inte läst alla nummer. Nej, precis. Mm. Du har gjort vissa observationer när det gäller vad man... perspektiven på vad man tar med och inte. Det är ganska tydligt att där redaktören bor och hör hemma och har sina rötter, de områdena speglas mer. Och det sydsamiska arvet är ju väldigt tungt i tidningen Samefolket. Alltså det är verkligen... och till exempel, det märks ju väldigt tydligt när Gustav Park tar över så småningom. Då har tvångsförflyttningarna varit igång under en tid. Alltså tvångsförflyttningen av nordsamer. Av nordsamer till sydligare områden. Och de skildras ju mycket genom insändare i början. Men också märker man ju att redaktören tycker att det här drabbar hårt. De ursprungliga samerna, till exempel är i Arjeplogsområdet. Alltså de platser dit nordsamerna kommer blir drabbade. Precis. De blir drabbade hårt och det är framförallt ur den synvinkeln som det skildras till en början. Det tycker jag också man ser. Och den tvångsslakt som också följer av det här i Gustav Parks eget hemområde skildras ju
ganska ingående. Mm. Det är en väldig kamp han för där. Medan den andra sidan av det här, det vill säga de tvångsförflyttades, den speglas inte särskilt mycket förrän det till slut är någon som kanske lite får nog och skriver en insändare. Steget till nutid när man faktiskt mest pratar om de tvångsförflyttade nordsamernas situation i det här och precis. Har nästan tappat ibland kan man tycka dit de kommer ifrån. Det även tror jag. Om det kommer tillbaka i form av rättstvister. Jo, precis. Men det tror jag nog att det är ett perspektiv som ganska många skulle hålla med om. Men jag menar, vi har ju också redan från Torkel Thomassons tid och samefolkets första början en väldigt kraftiga ingrepp i Luleå samiskt område som ligger lite före det att nordsamerna börjar förflyttas ner till Luleå samiskt område och lite längre söderut. Det är ju vattenkraften som liksom sargar det här landskapet fullständigt och ritar om kartor. Raderar ut boplatser och flyttleder och möjligheter. Och det nämns nästan inte alls i samefolket. Det är klart att man kanske inte kunde ha lokalrelationer på samma sätt då som vi kan ha idag. Men det är ändå intressant att se att det är nästan helt osynliggjort. Mm. De första ingreppen av vattenkraften. När man börjar titta i forskningsmaterial så ser man också vilken oerhörd betydelse samefolket har haft för som dokumenterare av samiska röster. Och den samiska rösten, alltså det är ju 100 års berättelser ur ett samiskt perspektiv. Mm. Det är det verkligen. Och man ser ju också att den samiska kampen, den samiska motståndsrörelsen följer ju ändå ganska mycket hur det omgivande samhället ser ut och den kamp som sker där. Jag menar, man tror på folkrörelsen, man tror på bildning och utbildning. Och det gör man ju under lång tid även inom den samiska kampen. Det är vägen att gå. Mm. Och sen kommer ju liksom lite radikalare tider i slutet på 60-talet och början på 70-talet. Mm. Och det syns ju också väldigt tydligt. Mm. I den samiska kampen och motståndsrörelsen skulle jag säga. Jag var ju lite kär i 70-talet med, men de var så coola med sina utsvängda byxor och solglasögon. Men det är moderna unga samer. Precis. Och jag kommer också ihåg från min barndom och ungdom. Ailo Hersnes, Aslak Valkepäs, jojker som börjar få det gitarr och det flöjter. Ja. Alltså det blir en världsmusik och det blir instrument till jojken. Och hela det här med alta konflikter och motstånd. Jag tänker att det finns dokumenterat och så välspeglat ändå i samefolket och återgivet. Det tror jag förändrar den kamp som förs idag. Att man kan hämta inspiration. Mm. Både genom musiken men också genom det man kan. Ja, det var någonting som hände där. Det var det. Mm. Det blev också, när du säger allt då, det blev som en fysisk kamp på något sätt också. Som man kanske inte har sett tidigare på det sättet. Nej. Idag skildras ju ganska många moderna kulturarbetare i samefolket. Och även i vår bok finns det ju med. Anders Sona finns ju med där till exempel. Som en av de väldigt starka, ganska, jag vet inte om man ska säga radikalt för ur det perspektivet är det väl inte radikalt, men för omvärlden ter det sig nog som en radikal samisk kultur. Tror du att samefolket gjorde någon skillnad? Alltså, det här är en fråga som vi inte alls har pratat om tidigare, men utan tidningen? Ja, för det första tycker jag det är väldigt svårt att tänka sig det samiska samhällsbygget idag utan samefolket. Det måste jag säga. Mm. Då är väl det kanske ett tecken på att den har gjort en skillnad. Jag tror att samefolket har gjort skillnad. Som du redan har nämnt så är det ju väldigt många forskare som använder de här
den här dokumentationen. Och den forskningen får vi väl hoppas leder till någonting. Mm. Mm. Och sen i sig själv så är det väl klart att, att det gör en skillnad när man plötsligt kan läsa om vad andra gör på andra håll och vad andra tänker. Och det är någon som granskar vad politiker säger. Jag menar, hur många åker och sätter sig i riksdagen på en bänk och lyssnar på debatten? Nej. Det är klart att om jag som journalist skulle säga att en massmedial institution som Samefolket inte har haft en betydelse och gjort en skillnad, så kanske jag ska byta jobb eller? Ja. Ja, men jag tänkte med viss frustration när vi har gått igenom så här mycket tidningar också, att det står så väldigt mycket om vad samerna vill. Mm. Och vad man, alltså, det finns ju väldigt mycket förslag. Ja. Och att det är på något sätt sorgligt att det inte har nått till det svenska samhället och till politiken. Mm. Att man utreder och man utreder. Mm. Men det finns ganska mycket förslag som man från statligt håll hela tiden bortser ifrån. Ja. Och som skrivs årtionde ut och årtionde inom och lite olika former. Och staten fortsätter bara utreda det. Men så är det ju. Den stora frustrationen och sorgen när man går igenom hela det här materialet, det är ju att så lite faktiskt har hänt. Det är att samma frågor måste diskuteras 100 år senare. Och det är rätten till land och vatten. Mm. Det är rätten till språket, det är rovdjursfrågan och det är exploateringarna, som naturligtvis efter 100 år idag och med nya energislag och sånt som kommer in i bilden är värre än någonsin. Mm. Där har det ju absolut inte blivit bättre på något sätt. Nej. Så att, utan bara värre. Jag tänkte, det är en sorg, alltså det är en enorm sorg i det. Men jag vill bara säga också att även om det inte har haft effekt på det allra viktigaste, nämligen rätten till land och vatten, så har ju, man har ju fått en urfolksdeklaration. FN har ju antagit den. Man har liksom, urfolksbegreppet har blivit etablerat. Det betyder någonting att man är det folk som har blivit koloniserat. Mm. Att det erkänns. Och vi har fått vissa språk. Samerna har fått vissa språkrättigheter. Och så, sen hur det tillämpas och sådär. Men det kommer väl ändå någon form av lagstiftning och internationella dokument och sådär som är tänkt att stärka i alla fall. Ja. Nej, men jag tänker så här att 100 år av samisk kamp, det är väl kanske lite avslutningen på den här del 2. Och sen får vi gå ner och gå vidare. Och, mycket är sig likt, men lite kanske har blivit bättre. Ja. En del har blivit sämre. Precis. Ja. Och i del 3 som vi ska fortsätta filma här, då ska vi prata lite mer om urfolksjournalistiken och nutiden. Vilken betydelse har det här idag? Varför ska vi fortsätta med urfolksfrågor i media? Det gör vi. Mm. Mm.